köra den på svenska igen. Ja, alltså du kan prata på engelska, men jag och engelska, det går inte. Okej, men den här videon blir på svenska. Nu är vi på väg, som du står i titeln, vi ska baka. Vet vi ens vad vi ska baka? Alltså jag tänkte, jag behöver pepparkaks muffins. Mm. Och sen någonting med saffran, vi vet inte än vad. Vi ska bollarna, eller jag vet inte, vi får se. Vi ska kolla recept nu, men i alla fall ni får hänga med oss när vi går och handlar, så vet ni typ vad vi ska ha för recept. Så vi ska dra och handla, sen ska vi till mig och börja baka. Ja. Så vi ses, hejdå. Okej, så nu har vi handlat lite. Nu ska vi gå till kassan. Vi handlade lite andra saker också. Lite en julstjärna till min mamma. Jag känner hon som jobbar. Så nu ska vi gå. Nu ska vi baka. Här har vi elden tänd också. För lite mysigare känsla. Här har vi granen också. Ja, det finns den här. Nu ska vi berätta vad vi ska baka. Mm. Vi har tänkt att baka pepparkaksmuffins med glasyr. Och sen har vi tänkt att baka saffransbollar som vi har fått från Camilla. Eller vem var det som gjorde det? Ja, vi hittade det på Instagram. Ja, fan jag glömde hennes namn, hon är jätteduktig. Okej, så vi börjar med pepparkaksmuffins. Ja. Och recepten länkar vi där nere. Vi länkar allting. Så vi har allting här. Typ allting som vi ska ha. Så vi kör igång helt enkelt. Och till och med har vi, och vi har till och med satt på den här. Jag vet inte vad det är för bartender grej. Ja. Wow. Ja, vad ska vi göra först? Ja, nu ska vi sätta igång ugnen. Okej. Okay. Hur gör man det? Vad ska den ligga på? 200 grader. Va? Det kan. Hon bakar medan jag äter hennes mammas bakelse. Alltså hur gud. Det där vill man en glass. Det kom skal. När den här plattan kan inte slå mot den. Jag gör alltid det. Nu ska jag vispa lite ägg. Vad kommer efter äggen? Socker. Här har vi socker. Ska vi visa våra kläder? Kom. Hon har inte visat våra kläder. Okej, så vi kan börja med det här setet som jag har på mig. Ska jag filma typ dig? Ja. Det här är ett set från Dennis Maglik. Om ni använder koden ANNA20 får ni 20% rabatt hos dem. Kolla. Den finns i rosa och andra färger. Men det här är lite mer juligt. Okej, det är min tur. Så jag får med det här. Det är min tröja. Ja. Ja, så vi är juliga för er. Ja. Vi har satt på oss julgrejer för er skull. Det är till och med julstjärna här bak. Vet man varför den heter julstjärna? Men det är för att man använder den på julen. Jag brände mig. Ja, idag på plattången. Hur många deciliter? Jag tror det är en halv, men det kan kolla på den skull. Så lägger vi in en först. En. Bror. En. Men jag sa att jag skulle lägga i en, men jag kunde inte stoppa mig då. Åh nej, det var inte, vi ska inte ens lägga sådär, så vi ska lägga farinsocker. Men jag sa, jag bara, nu ska jag lägga en. Ja, men jag tänkte, vi ska använda farinsocker. Men du sa strösocker. Sa jag det? Du sa strösocker. Ups, jag menar farinsocker. Hämta den, det spelar ingen roll. Men då slänger vi ut den. Nej, det spelar ingen roll. Men hur många deciliter var det då? En och en halv. Nu råkade vi lägga i strösocker, men man ska lägga i farinsocker. Ja. Ska jag få ansvar till att läsa recept? Åh, den här stinker så fucking mycket. Alltså... Oj. Visst. Mm. Nu la vi typ inte en halv, men lite mer. Vill du vispa? Vad ska vi med här idag? Jo! Man skulle ha iströsocker. Jag får inte in tunga. Man skulle ha iströsocker. Ja, så lägg en, du gjorde det, lägg en sån här. Till. Ja. Då blir det var bra. En lite, lite strösocker. Ja. Mm. Men man gör fan god apple pie. Eller apple pie eller vad man gör. Alltså nej, den är dunder. Okej, så vi glömde att vi skulle göra en tvåsats. För vi ska ge till familjen och så nu kommer vi lägga in dubbelt. Så nu lägger vi in mer ägg och ja, vi ska börja om från början, typ. Mm. Eller? Mm, han gjorde med en hand. Och nu margarin. Jag har verkligen ingen tålamod när det kommer till att baka och sånt.
Vill du lägga in verkligen smöret nu? Mm. När ska man annars göra? Okej, så uppdatering av det jag inte pratade om i vår mukbang. Nu ska vi hälla i margarinsmör. Så. Så vi sökte ju socionom. För jag ville bara se om jag skulle komma in. Jag tror inte att det är någonting för mig, men jag ville bara se hur det skulle bli. Så jag kom in. Men vadå, vad ska du göra nu? Ska du tacka ja eller nej? Vadå? Ska du tacka ja eller nej? Ja, det är ju det. Så jag kom in på dig i Örebro. Jag vet inte, jag får typ bra vibes av Örebro, jag vet inte. Vad ska vi lägga in mer? Så jag vet inte om jag ska tacka ja eller nej. Hur många dagar har jag på mig? Ja, det var en bra. Jag tror du har jättekort för att 16 det kommer, vad heter det? Urval 2. Ja, så jag måste tacka ja eller nej innan det. Nu ska vi lägga i 1 deciliter yoghurt. Grekisk yoghurt. Ofta man har yoghurt. Nu blir det lite mer än nej. Så. Men det blir jättegott. Alltså jag lovar er. De som har smakat espressos, pepparkaksmuffins. Den här, alltså det smakar exakt samma. Gör det? Skitgott. Mer? Lägger du mer? Ja. 1,5? Ja. Ja, i alla fall. Så jag vet inte. Men hon, du kom in. Ja, så jag kom in socionom i Stockholm. Men jag tackade ja direkt. För det är det du vill. Alltså du sökte det är det för som du vill. Det. Jag vet jag sökte bara för jag ville se om jag skulle komma. Alltså jag sökte bara för att typ ifall. Jag vet inte. Men jag har inte tackat nej. Så jag vet inte. Alltså jag vet inte. Jag tycker att du ska. Är det jag som ska tacka nej? Ja, för att satsa på juristprogrammet. Ja, för det är såhär. Jag har inte ens så mycket att plugga upp. Ja, och det handlar om att det är som att säga. Jag vet att jag, det där älskar jag, men jag kommer inte, det är något jag älskar mindre. Eller du vet inte om du älskar det, ska du tvinga in dig och älska något. Förstår det du? Så vi ska lägga. Oh my gosh. Pepparkakskrydda. Det tog 10 år för att hitta det här igen. Ja, oh, alltså vi gick runt, alltså när vi var affärer. Jag tror vi gick runt typ 1000 gånger. Kolla nu, häller i det. Hela. Vi ska lägga 2 stycken nu. Vi ska göra 2. För vi gör ju dubbelsats. Och jag vet inte, jag tycker i alla fall hon ska satsa på juristen som prova. Man vet aldrig innan man provar. Jag tror på det i alla fall. Wow. Ja, alltså tack till alla som har skrivit mig, för det var faktiskt jättemånga som hade skrivit. Ja, på gud, jag såg, de var skitsöta. Så tack så jättemycket. När du lägger bakpulver i stället för bikarbonat. Hade vi inte bikarbonat? Nej, vi ska använda bakpulver. Mm. Ja, om jag använder bakpulver istället då en matsked. Bakpulver. En matsked bikarbonat är 1,5 matsked bakpulver. Nu vet ni det. Ja, och jag visste inte det innan annars mamma lärde mig det. Jaha, ja. Det var du. Nej. Hon och tålamod. Det är minus alltså. Jag har inget tålamod alls. Du har inte tålamod, men du är, vad heter det? Du är noggrann. Jag har tålamod, jag är inte noggrann. Jag är såhär, jag är skitsamma. Oh my god, det är sant! Ja. Fast det borde ju vara de som har tålamod som är mer noggrann. Jag vet inte, min pappa är fett och han, när han målade lägenhet, han var såhär. Jättenoga, jag bara, hej, gör det bara! Nej, jag är också aggressiv, men jag är perfektionist. Ja, du är mer sån där, du är som min pappa. Det kommer nog en liten uppdateringsvideo angående mig och skolan. Ni får gilla om ni vill se det. Jag vet inte. Jag måste kolla upp den där lite mer, sen kan vi prata om det kanske någon mukbang. Vänta bror, vi måste dubbla den. Ja, kom ihåg det. Off camera please. Så vänta, när jag vill ha yoghurt, kan vi också dubbla yoghurt? Nej, du la bara 1,5. Nu blandar jag mjölen och bikarbonaten. Eller bakpulvret var det. Ska vi kosta lite? It's beginning to look a lot like Christmas everywhere we go. Last Christmas I gave you my heart. Vänta! Sjung! But the very next day you gave it away. This year to save me from tears I gave it. Det är hon som sjunger, det är inte jag. I gave it to someone special. Sådär, resultatet ser ut så. Kolla, den är så här klumpig. Okej, nu vill jag smaka. Vi ska bara lägga in lingon i det. Du sa att du inte tyckte om, men vi ska ändå lägga för då är det van. Oj, jag kunde höja ljusstyrkan bättre. Jag kunde verkligen höja ljusstyrkan. Så de som inte tycker om. Det var jättegott. Var det?
Men inte i alla. Nej, vi ska lägga en i några. Nej, vi ska lägga nej, i några. Bergvan. Okej då. Alltså grejen är att vi skapar balans, för annars det blir för... Den här. Den här. Ja, ni hon kan... älskar mig. Jag dör för henne. I alla fall, man kan inte göra chokladkakor smuffis utan den här. Alltså, även om ni inte tycker om det, ni måste ha den i den för det ska skapa balans. Okej, på gud. På gud. Jag ska lägga 2 deciliter. Nej! Oh! Men vi ska ju göra, vi har gjort 2 gånger. Mm. Vi hittade tyvärr ingen fin. Maxi, step up your game. Ärligt talat. Typ. Hittade bara, jag ska ta de gröna. Typ så här mycket. Men vi måste ju börja med glasyren efter vi gör det här. Och sen ska vi göra våra saffransbollar. Så nu håller vi på. Nu håller vi på med att lägga i det här. Och sen så återkommer vi till er. Så nu la jag in dem här. Alltså ser ni hur den ser ut? Den blir så. Nu kan jag, för alltså den är, när man lägger den väl på muffinsen. Den kommer bli hård. Så här knaprig typ. Men se till att muffinsen har blivit kall innan ligger den. För då blir den här muffinsen vattnig. Måste svalna helt. Ja, annars blir den här vattnig. Och då kommer det typ rinna. Det blir jätteäckligt. Men vi ska lägga mer. Jag håller fortfarande på med det här. Medan muffinsen är i ugnen. Åh, det börjar se jättebra ut. Börjar det? Ja, faktiskt. Mm. Det var typ inte alls gott så här. Alltså jag gillar inte ens pepparkaksdeg och sånt. Nu ska vi börja med våra saffransbollar. Här har vi sats nummer 2. Och här har vi glasyren som vi ska lägga på sen. Så nu ska vi lägga in sats nummer 2. Lägger vi in sats nummer 2. Så, och nu har, här är de andra, de blev typ lite brända. De blev inte lite, de blev inte så, men gud den är ju bränd. Ja. Nu ska vi göra våra saffransbollar och då ska man fritera och sånt där. Så vi ska visa er hur man gör. Ja, alltså vi har aldrig gjort det här. Så vi får se hur det blir. Men jag tror det kommer att gå jättebra. Vi har tagit vår recept från henne. Hur ses det? Det kan man se vad hon heter. Food by Loven heter hon. Mm. Friterade saffransbollar. Bara 1 deciliter? Nej, och 15. Så en halv av en halv. Vi ska lägga i äppelvinäger. Vinäger. För vi har inte vitvinsvinäger. Vi vet inte vad skillnaden är ens. Så det ser så skarligt ut. Ja, eller hur? Mm. Nu ska du blända men det är mjölk. Nej, bakpulver och mjöl. Varför ska det här svara? Jag fattar inte. Det är bara mjöl. Jag har ingen aning. Men hon ljuger. Vi ska inte göra det. Här är vår första sats. Och sen nu ska vi ta... Den blev jättedålig. Ja. Nu ska vi ta ut vår andra. Som vi tror har blivit bättre. Ja, den har så mycket bättre ut. Kolla. Ja, faktiskt. Visst? Ja. Alltså jämfört med de här. Ja, okej, faktiskt. Men nu ska de här svalna. Så ska vi lägga glasyr. Men, alltså vi kommer låta de här svalna medan vi gör våra saffransbollar. Ska vi verkligen lägga hela saffran? Hur mycket står man ska lägga och hur mycket är det? Synd. Den har lagt. Men sluta, det är ju... Hur mycket står man ska lägga? 0,5. Nej, hon la i hela ändå. Men det är samma. Jag la inte hela. Jag gillar inte så. Du la visst hela. Nej, på gud. Kolla. Du la hela. Låt mig ta ut. Ja, varsågod. Varsågod, kolla. Nu kollar du. Nej, vi provar i den här. Nej, vi provar här. Okej, här är första delen. Tom. Andra delen. Tom. Nej, jag såg att den var tom. Men alltså, hon la hela, först så lägger hon linnan och sen så lägger hon. Det blev min video typ. Här är din voice. Ta över, varsågod, hej då. Jenny, hon, alltså hon kollar, alltså vet ni vad den här tjejen, alltså hon kollar inte vad hon gör, hon bara gör. Akta på mig, tack. Nu håller vi på och värmer oljan där. Har någon ens smakat det här? Nej, det är första gången vi gör det alltså. Ja. Jag gillar inte saffran, jag gör det här för er skull alltså. Jag gör det för att visa er. Okej, här är degen. Och här håller hon på att fixa bollar. Och jag ska börja fritera dem. Nu är den i. Jag fick det i. Oj, bro, den blev redan vatt.
Nu har vi gjort de här till mindre. Vilket Anna kom. Jag som är jättedålig på att laga mat kom fram till att... Okej, så nu delade vi dem en gång till. Så nu håller vi på. Medan så tänkte jag börja med glasyren här. Så, kör vi. Betyder det att du inte vill ha mig sjunga? Mm. Jag har fan lagt för mycket glasyr på alla. Mm. Det är ju inte gott, du ska ju bara vara ett tunt lager. Mm. Okej, men de här blev inte kanske jättefina. Men nu har vi gjort dem en gång. Så gör man. Så här bakar man. Det blev sämst. Inte så mycket. Sen kommer vi fixa till det när vi lägger lingon och vad vi nu ska lägga till lingon på. Så nu håller hon på att lägga lingon. Jag lägger inte så mycket. Just det. Så nu är de här klara. Så lägger vi på dem här. Och sen ska vi gå och hämta lite fler. Så de här ser ut att vara klara. Oj, kolla den här. Jag dör. Det är bebisar. Okej, vi lägger på nya. Kan lägga fler åt gången. Så vi lägger tre till. Så. Under. Så det här är resultatet av allting. Det här är pepparkaksmuffinsen. Och det här är saffransbollarna. Jag tycker ändå bakar. Jag tycker det är första gången jag bakar, men det är första gången. Alltså du bakar de här. Men du har inte gjort saffransbollarna. Nej. Så jag tycker ändå vi får A for effort. Because I ska think... vi smaka. Ja, nu ska vi smaka cupcake. Så vi ska prova den. Vi är hungriga, vi håller på att gömma oss och vi kommer dela på den här nu för vi åker inte. Tror du det kommer bli gott? Ja, vi är grymma mannen. Okej, vänta på mig, vänta på mig. Oj, jag syns inte. Nu kommer jag ta med lingon här. Mm. Okej, ett, två, skål. Mannen, lingonen förstörde allt. Det smakar som köttbullar med lingonsylt. Hon snackar skit, alltså lingonen gjorde allt. Det här smakar köttbullar nu. Mm-mm. Jag får äta köttbullar med lingon. Ja, men när man gick i skolan. Mm-mm. Det smakar köttbullar. Mm? Det smakar köttbullar. Nej. Gör utan lingonsylt, snälla jag ber dig. Gör med lingon. Ja, det blir för mycket. Men det var gott med lingon. Ah, okej då. Anna, vad tyckte du? Jag tyckte du gjorde ett jättebra jobb. Nej, jag tyckte du som gjorde allt. Det var ju typ du som gjorde allt. Fast jag hade ju aldrig kunnat... Va? Det var inte jag. Men till min future husband, okej, det var jag. It's beginning to look a lot like this. Alltså, din. Hallå, det ser faktiskt jättegott ut. Mm. Majs, vi måste ha majs. Majs. Hämta! Kolla, det är bara massa jul bak här. It's beginning to look like Christmas. Kolla. Okej, nu ska jag smaka. Ska vi lägga in ris. Så. Varje gång Anna är med mig. Så jag tvingar henne alltid att äta något mot vegetarisk. Majs, det är inte majs. Är hon kvar hos dig? För min pappa kan höra. Ja, men hur länge är hon där? Alltså jag är fett såhär död för jag... Bro, vi har inte ätit på hela dagen, vi äter nu, det är därför vi är såhär borta. Ja, jag förstår, men... Så jag vet om jag ska hem. Hon ska ringa. Ja, skriv. Vad var det du ville äta? Var det muffinsen eller maten? Vi tog inte kort!
Men vi har så här hungriga. Åh, de pigga. Hon hatar oss. Alltså vegetarisk korvstroganoff av Berry. Alltså vad vet ni? Dunder. Så det är diskmaskinen som låter. Men vi ville bara säga tack så mycket för att ni kollade på videon. Hoppas att ni tyckte om den. Gilla ifall ni vill se fler videos. Ja, vi är ganska mätta just nu. Alltså det var lite dumt av oss att äta efter vi hade bakat. För ja, vi började först. Ja. Vi var helt borta i mitt, när vi skulle börja med saffran. Och sen nu, vi orkade inte ens. Alltså Jenny, vi åt bara en muffins. Ja. Men hon ska ta med sig hem. Nej, men alltså jag. Vissa kan jag ha gett mig. Ja, och sen jag ska gå och lämna till de andra tjejerna. Men nu ska hon hem. Och ja, vi, nästa gång när vi bakar så ska vi äta innan. Vi ska, vi har lärt oss. Så vi kan typ äta våra, det vi har bakat framför er. Ja. Så visa nu vad du ska ta med dig. Wow. Jättegott. Nej, alltså det blev dunder. Jag tycker alla borde baka det här. Speciellt saffranbullarna. Nu firade vi tredje advent tillsammans. Eller hur, vi svarade tredje? Ja. Puss på er, hejdå.